USA i 3 veckor tror jag. Där hon var och hälsade på en massa släktingar som hon har forskat fram. Och bland alla de släktingarna där så var det en person som blivit en högt uppsatt person inom Frälsningsarmén, och man skrev väldigt mycket egen musik. Och de här noterna fick jag då av honom när jag kom hem. Och nu tänkte jag att spela en av dem. Så att det kanske inte är så lätt att förstå texten, men vi får njuta av musiken helt enkelt. Men jag kan berätta lite grann att den handlar om glädje och över Jesus, att han har befriat oss och att han har segrat över ondskan.